Lena. Mitt val var att välja de som jag kände kanske var det största hotet för oss här. Och det var ju styrka och aggressivitet. Så jag valde tre personer efter det. Christian, Jonas och Robert ska följa mig upp till slottet. Att han valde mig upp till slottet berodde nog på att han inte vet om att jag är synskadad och att jag hade en blick som han inte tyckte om eller något. Kom, vet du. Okay. Ja, det var. Att bli uppkallad till slottet gör mig ingenting. Skulle jag däremot vara den som får åka ur riket utan att själv kunna påverka någonting än så länge. Det skulle vara oerhört frustrerande. Men det kommer en kraftig överraskning för oss. Säg något fram. Utskrivningsceremonin kan börja. Välkomna. Presentera er. Christian Schmidt. Jonas Andersson. Liksön. Vad mer? Det är mitt namn. Mitt efternamn. Förnamn. Har jag inget. Jag ser. Vi lär väl få tillfälle att ta upp den frågan senare. Du är nummer ett. Du är nummer två. Du är nummer tre. Nummer två. Du är skonad. Kvar har vi. Christian, vi har Lyxö. Jag väljer att det är du som får lämna riket, Lyxö. På grund av din attityd till härskaren. Det går inte. Så tycker vi om härskaren är på fattigstugan. Så det var mitt sant nöje. Det tilltaget kommer kosta samtliga fattiga en sträng bestraffning. Försvinn. När härskaren då hade pekat på mig...